Er högskolan är bara för skolningarna. Det är sant att det ska göra vidare och så skolan är allmän och privat. Så var det inte släckt vi i rök för det. Tjärsvärt. Jag ska tjärsvärt vara i stället. Jag var så en av de sex personer som vi spurgade runt i social och säger att det är inte vi uppskolan till lastersmannen. Men jag vet väl att jag har några spurgningar kunde vara synd och troplig. Jag tror att jag är synd att det Rott mot Jan, det är han inte i Sverige på samma vatten, men na, vi skiljer nu att han tänker om till mitt att lycka på. Det är alltid där man får köra skolningar så att det inte blir lätt att se att jag är nöjd på oss. Men jag ska röja för att vi, hvis vi rott kan lufta. Jag kan börja med geografin. Hvis vi färdar två år till att vi tog in, så var det Sandor och Kvalpa största bygden i Sverige. Det kan jävla otroligt i det, men så svärtligt. Tack så mycket att vi talar om bondesamfällan och här var mest i jord. Och folk får det här som tar bäst livet. Och tyst tjockas det i den bygden här som inte gör det till. Här kan man få arbo i, här kan man leva väl. Men så blev bondesamfällan livet. Vi fick en slukt till det. Ta det knappt att folk är bygder som vuxer. Ta bygder som lever i naturhavn, klaxbruk, fuklappen, restmannen, tvörer, vavor som vis. Så ta för folk här som tar tag under få arbo i. Och tävlar som vi naturhavn, och så vuxit här. Och så lades det projektisk geografin alla tyna. Och i det är det här var inte bandasamfällan, men inte snussamfällan. Utan ett helt annat samfällan. Och i det spyrjar folk inte efter bärakare på arboje. Det spyrjar också efter kvart kommer vi göra i frytyn. Och då trunkar det sig om boja i samfällan. Och jag söker fyra mig att framtiden i färg och vi är så att folk kommer byggvärt i så länge som är det havn och klax vi skala för och så ökar de omgivet. Det är naturligt att folk kommer att trucka sig om. Det här kommer inte få att det här som de söker efter. Och tog är därför mer öns evig om att samtidigt om han är ganska dörlig om att man lyckas röjna att trusta sig efter i böndasamhället. Medan skalade tunnel är något som pekar mot nutid, nutidssamhället. Nu var det inte lätt att se att man var ju skalade för. Sjön till samtidigt om tunneln står en tryckning på det som bygger samhället. Men för det samfällda i färger, jag vill inte ta sådana tydligen, samfällda vid skalafartunnel. Men efter som kruis, vi måste hälta till att börja från tunnel, så blir allt gott. Det var ju och kvar i Höjgård vid Jäkvarna för i februarmånen. Här tar som det väg Joa kvöld, det var så 100 kvöld, och allt lyckas vara ögon mål om att hända bygden är så fantastiskt, det är sådana möjligheter, men det är fjall som är läcker allt. Det är alltså tunnelgötten här, så är allt blåbstrat. Och det är så korsor efter, så kommer folk i funding, så som man ser om hända bygden, hon är ju rätt med den här fjallet, så hon borde alltså blåbstrat. Men det är någonting. Det är någon nytt. Så det kan inte bara vara fjall. Alltså vi talar bara om man får ett hål, vi tar samtidigt bara för ett hål, så är det allt klart. Så öppen är det alltså inte. Det här får en skala för tonen, det är också en pris. Och spurningen är torrad att bruka den prisen. Nu också är det vi som kallar dubbelfunktion. Alltså, tar en skala för tonen kommer, så är det halva tonen för klatsen till halva. Skulle vi ta fram oss av två sjukhus, åtta klatsen och åtta halva. Torrad att täcka den spurningen nu. Eller, lär mig täcka också vikingarsjön som var, lär täcka kommunlakna eller dömes. Vi tar en kommunlakna västra arme och en första skala, första strand och vi skiljer inte kvitt i att för att vilja lycka där. Det enda som jag finns beror i det, enda som sitter i skojar på en bygge. Men att till. Ta tunnel i kommentation för öre. Skulle du ta stadig här att få en lakna eller skulle du ta vagn? Tar du att det kan ta spårnings luft? Och är det då personer, de som har byggt en skola här, och en i Tofton, och en i Stramton, och nämligen är det familjer, till få sig över alla fall som de väljer till att vi inte ska lära er. Men tror jag vet att säga, kanske jag skulle utlägga och försäga mig, kanske jag skulle samarbeta med mig. Tror jag tycker vi att skalakartonen har en väldigt samfällig tutning, spåren är bara tror jag att bruka den tutningen. Tror jag vet att säga att vi nyligen har dubbel funktioner, så att samfällig raksare blir billigare. Det är något som vi garanterar kampen att alla. Man kampen som är mottaget upp. Det kommer till allmänt att bli vart. Om man ska göra allmänt att bli vart. Så är tjade fyra månader vart av hjärtan. Och i och med sig tog att om vi gör allmänt och det som visar sig att han är underskott så var det om några år sedan, om tre år sedan, det var spärkligt att köra bli vart.
Och genom att bli vaktan och när världen är av så får de tredje oss att ta spärtes göra allra. Har du vita allt som har hänt ur framtiden? Vi vet det inte. Gott nog har vi några särfingar och gjort några utdrottningar, men det är mätningar. Gott nog kvalificerade mätningar. Det ska inte låtsas göra större mätningar, men det är mätningar. Vi vet inte allt som har hänt. Och spåringen är vilja att ta risikoerna och kanske riskera att landskast och hamna på nej. Eller skulle vi trycka på att det är så som är av att landskasten kommer att synge pengar. Jag tycker inte på att ta vid den öliga stora. Det öliga stora avlopp jag har som tog nog. Jag tycker att det ska nog komma bära sig. Men jag tycker inte på att det är så som avlopp. Till dömes till att man behöver 25 färdarna att göra svillorna och bara 40 nöj tack. Det sista säger också några att vänta sig efter sig och kanske lugga. Det här säger man att det är inte så sikker som det har gjort till. Och det har också undrat mig att när jag kommer att säga att det är pura sikker och ylder och att det är själv inte fungerar. Vi tar oss alltid färger som ylderlöd. Vi ska komma här i pengar och vi ska ylder och färger. Men god maj till det stora älva. Alltså. Alltså halva visste jag att utländiga för att komma att stanna kvar vid pengar och inte ylder och färger. Träget är bara för älva. Skulle vi se att han bor ett olje och kom här och bor ett olje, men ser inte för att finnarna kan droppa. Och det är ett upplevelse som dör. Vi ser att ja, men det här som kommer vid pengarna och skulle ge en tunnel. Jag kommer inte att ge öjlöna, men så känns det att vissa och utdrottningar tar sig älva. Så är det öppna möter. Och nu får jag att höra skumma flötan som har växt. Nu är det skott med. Alltså, hvis vi skulle alla få utdrottningar och öjlöna och färger så må det tala att öjlöna har älva. Är du ungefär det? Nej. Ja, så är det inte något annat. Så har vi gett det här. Tack för det.